Vi önskar er hjärtligt välkomna till våran stora dag. Vi hoppas att ni får en trevlig och rolig kväll tillsammans med oss. Nu ska det spelas en kortfilm om hur vi träffades. Men det är inte vi som spelar själva, det är våra vänner. Ja, det var väl allt. Njut av kvällen. Hej då så länge. Hej, jag heter Josef. Och jag ska spela mig själv. Jag ska vara Joels kompis. Hej, mitt namn är Ramia och jag ska spela Katta och jag är kompis till Joel och Katta. Hej, jag heter Elin. Jag ska spela Kattas kusin Diana. Hej, jag heter Nimrod. Jag spelar Joel på filmen och jag är hans kusin. När jag blir stor och får en son så ska han heta Joel. Allt som är blått, blått tycker jag är vackert. För min lilla vän är lätt matros. Allt som är blått, blått tycker jag är vackert. För min lilla vän är lätt matros. När jag blir stor ska jag gifta mig med en tjej som liknar min mamma. Vit, vit, vit är mössan på mitt huvud. Vit, vit, vit. Hallå Diana. Hej, hur är läget? Bra, själv då? Bra. Mår du? Hej, Josef. Bra. Diana. Hej, Katta. Vad ska ni då? Vi ska till Uva Sola nu då. Ska man sola? Ja, nej. Men vem är hon då? Det är mycket sen, Katta. Alltså, kan man få träffa henne då? Vad tycker om dig? Han känner mig inte. Eller kan han få ditt nummer? Kan man inte få hans telefon nu då? Kan han få ditt nummer? Nej. Men jag kan ta lite stället också. Ja, du kan ta mitt. Ja. 0735. Nej, jag vet inte alltså. Men fan, gärna chans. Nej, jag vet inte. Tänka lite på det. Alltså? Mm. Men det löser sig nog. كان الوقت كي على قليا وثاب دربوي انا نحكي تاع ما حاي باسيم يا هوا باسنتو زعف كنت واقع تشيك على طلعت واخا تركي مالو اي كوتل بوني انا ثلاثه شنه تاع مو راهوتو واقع تشيك على بثري بثري راهوتي هركا ليت مدى اوخا ليت اوخا نو هركا نتي جبت تلفوني لك حوزيت وحدوده تمام كنا قا مرخيب انا حدود حوزيب انا حدود حي مدحنا منه ما خالام ايه لا تفنا وخلا وغل كنا قال اروال بابر زينه بو شغله على باسي موي تلفون هذا تلفون لك اتش كده ما بنتا دكو يو شكو يا رو ايه على تام لا تحل كولي بينا انا قرح مي بينا نوش ديريكت مي بينا ني دير يوم غوري بينا اسمي شتو كل من حسابنا لا تفنا خطر كده من اي بوليت اي بابا مدوناني يحو بوليت اي بو ايش مع بلابه يلا حوبو كل صوت هوا مليلي مدى ما يدعيني حبيبا دربو تحوبو سملي موعد مدلبي
har du tagit på din kusin eller? Vänta lite. Och så säger jag, ser jag till sjuk. Hej, men Katta är jättesjuk. Hon har skithög feber, så hon kan inte prata. Alltså, är hon sjuk? Ja, men testa och ring imorgon. Okej. Okay. Hej. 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 عم ايش معاش لا تشمد هنا اربع صار ايش لهو بالمرعيه اوه ايه